Olsson han hade en bonnagård. Lia, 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 lia. Och på den gården så fanns det en häst. Lia, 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 lia. Det var gnägg, gnägg här. Det var gnägg, gnägg där. Det var här, gnägg, gnägg, gnägg. Här var det gnägg. Per Olsson han hade en bonnagård. Lia, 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 lia. Och på den gården så fanns det en ko. Lia, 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 lia. Det var mu, mu här. Det var mu, mu där. Det var här, mu, där, mu. Här var det mu. Det var gnägg, gnägg här. Det var gnägg, gnägg där. Det var här, gnägg, där, gnägg. Här var det gnägg. Per Olsson han hade en bonnagård. Lia, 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 lia. Och på den gården så fanns det en hund. Lia, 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 lia. Det var bo, bo här. Det var bo, bo där. Det var här, bo, där, bo. Här var det bo. Det var mu, mu här. Det var mu, mu där. Det var här, mu, där, mu. Här var det mu. Det var gnägg, gnägg här. Det var gnägg, gnägg där. Det var här, gnägg, där, gnägg. Här var det gnägg. Per Olsson han satte en bonnagård. Lia, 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 lia. Och på den gården så fanns det en katt. Lia, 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 lia. Det var mjau, mjau här. Det var mjau, mjau där. Det var här, mjau, där, mjau. Här var det mjau. Det var bo, bo här. Det var bo, bo där. Det var här, bo, där, bo. Här var det bo. Det var mu, mu här. Det var mu, mu där. Det var här, mu, där, mu. Här var det mu. Det var gnägg, gnägg här. Det var gnägg, gnägg där. Det var här, gnägg, där, gnägg. Här var det gnägg. Per Olsson han hade en bonnagård. Lia, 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 lia. Och på den gården så fanns det en ford. Lia, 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 lia. Det var tut, tut här. Det var tut, tut där. Det var här, tut, där, tut. Här var det tut. Det var mjau, mjau här. Det var mjau, mjau där. Det var här, mjau, där, mjau. Här var det mjau. Det var bo, bo här. Det var bo, bo där. Det var här, bo, där, bo. Här var det bo. Det var mu, mu här. Det var mu, mu där. Det var här, mu, där, mu. Här var det mu. Det var gnägg, gnägg här. Det var gnägg, gnägg där. Det var här, gnägg, där, gnägg. Här var